Välkomna igen till ett nytt avsnitt av Säljskolan. Nu är vi inne på bokstaven O. Vad kan vi prata om för roligt på bokstaven O då? Det finns väldigt mycket intressanta saker skulle jag vilja säga. Men idag så vill jag prata om omsorgsförsäljning. Är det ett nytt begrepp för det? Är det någonting som ni har hört tidigare? En del säger att de har hört det som jag är ute och pratar med hos mina kunder. En del har inte hört talas om det. Jag ska berätta om ett annat ord som är ganska vanligt att använda istället för det här ordet. Och jag ska berätta varför vi ska använda det här ordet istället för det här andra ordet. Ni kanske någon gång om ni jobbar med försäljning har sprungit på ordet merförsäljning. Lyssna på ordet bara, visst låter det härligt. Merförsäljning. Jag tror att ganska många har en negativ inställning till detta ord faktiskt. Om jag inte har uppfattat mina kunder helt fel. Det är så här, merförsäljning. Det är ett ord som är förknippat med så mycket negativa saker. Och därför så tycker inte jag att man ska använda ordet merförsäljning. Varför fortsätter chefer, säljchefer, säljande vd:ar att använda ordet merförsäljning? Ni måste sälja mer nu. Ni måste mersälja. Merförsäljningen är dålig. Vi ligger på 7:e plats i merförsäljningslistan kontra våra konkurrerande konkurrenter eller mot våra kollegor på andra orter. Vi ligger dåligt till i merförsäljningen. Merförsäljning. Jag hävdar så här. Så länge man använder ordet merförsäljning så kommer det säljas ganska lite. Som ett O helt enkelt. 0. Och varför det då? Jo, för att man har hört det här ordet så många gånger och man har förknippat det med någonting negativt. Så nu ska vi göra någonting positivt istället. Och då ska jag ta er på en liten tankeresa här. Varför vi ska använda det här ordet istället. Omsorgsförsäljning. Det är nämligen så här. Jag brukar ställa den här frågan till mina kunder. Varför jobbar du med försäljning? Vad brukar de flesta svara då? Vad tänkte du på nu? De flesta brukar någon gång svara: jag tycker det är roligt att hjälpa mina kunder och få dem nöjda. Bra! Det är samma som jag tycker också. Jag tycker det är roligt när kunderna är nöjda. Och vad är det för någonting då? Varför säger vi så? Jo, det är ju så att det är ju en mänsklig drift. Vi tycker att det är kul att hjälpa till, hjälpa människor och få andra människor att må bra. Förstår ni poängen här nu? Få människor att må bra. Just det. Vi ska ha omsorg för andra människor. Varför ska du sälja en GPS-klocka till en kund som har köpt ett par löparskor i en sportbutik till exempel? Varför ska du göra det för? Ofta tänker man ju så här: jag har ju lyckats sälja ett par löparskor nu för 1700 kronor. Det är jättemycket pengar. Vill inte sälja mer till dem. Då kanske det är risk att de inte vill köpa någonting mer, eller hur? Men det kanske är så här istället. Om du frågar kunden, tycker du att det är roligt att springa? Nej, det är det värsta jag vet. Jag tycker det är skittråkigt att springa. Okej. Då är inte den här skorna kanske värd så mycket för kunden. Men de känner att de måste köpa den för de har lite dåligt samvete. Att de inte har sprungit på länge, inte tränat på länge. Men hur kan vi då göra det här till en bättre sak? Hur kan vi få kunden att köpa någonting mer och faktiskt få kunden att må bättre? Och tycka att du som säljare faktiskt har gjort ett ännu bättre jobb. Jo, om du kan fråga kunden en fråga så här till exempel. Om vi pratar om just den här löparskon nu. Okej, då ställer jag frågan så här till dig. Är det så här att du kanske tycker att det är roligt med att mäta saker? Att mäta resultat och bli bättre och så? Ja, 17, det tycker jag är jätteroligt. Jaha, okej. Men du, om vi skulle säga så här då. En GPS-klocka. Då har du ju möjlighet att följa vilken takt du får, hur det förbättras resultaten kontinuerligt. Du kan se vilken teknisk ansträngning du har under varje pass med mera. Det finns ju väldigt många olika sådana saker. Jag själv tränar ju väldigt mycket och jag använder det här och jag blir väldigt motiverad av en sån här träningsklocka eller GPS-klocka. Ja, det var ju lite intressant kanske kunden säger. Ja, just det. Och sen kommer kunden tillbaks, köper både klockan och skorna, kommer tillbaks efter några veckor. Det var ju jätteroligt, jag har ju förbättrats med 10 sekunder nu. Tack för att du sa det. Då känner man att man gjort omsorg med kunden.
Eller kanske kunden skulle tycka det var roligt att träna om de fick lite nya träningskläder. Kanske en ny jacka, ett par nya skor. Kanske ett rosa färgglatt svettband eller vad det nu kan vara för någonting. Att vi inte bestämmer åt kunden. Kunden vill nog inte ha någonting mer. Utan låta kunden bestämma istället. Vi frågar kunden. Och så får vi kunderna känna att vi har omsorg om kunden. Det finns ju massor exempel. En exempel om du ska sälja en cykel till en kund. Och kunden, du påminner kunden om att faktiskt ha med sig en slang extra ut när de cyklar. Ja, varför ska jag ha det för? Ja, men jag har köpt en cykel, jag orkar inte tjata om det där med slangar och pumpar och allt vad det är tillbehör det kan vara för någonting. Men vill du inte kundens bästa? Det är klart du vill det, eller hur? För kunden kommer och cyklar iväg med den här cykeln de har köpt av dig. Sen är de 5-6 mil utanför någon stad som de bor i. Och så får de punktering. Kan du känna känslan? Vem tror ni att de kommer tacka då? När de har den här extra slangen som du insisterade på att de skulle köpa. Ert företag kommer ju framstå som något fantastiskt. Och faktiskt någon som, vilken tur att ni hjälpte mig att övertyga mig att jag skulle köpa den här slangen. Så även om kunderna kan vara väldigt påstridiga, säga att de inte behöver det. Så ska ni tänka att omsorg, ni säljer det här inte för att chefen ska tjäna mera pengar. Det är fel ändå att börja i. Utan ni säljer det för att ni vill faktiskt tycka väl om kunden. Vi vill alltså väl kunden väl. Och resultatet blir att vi säljer mera saker. Men du ska tänka att du ska försöka sälja saker till kunden som gör att kunden blir ännu nöjdare. En restaurang till exempel. Och kunden köpte ju 4 glas vin eller 2 flaskor vin under middagen. Den vill nog inte ha väck. De har köpt så mycket redan. Men tänk om deras middag blir ännu bättre. Tänk om de pratar med ännu fler människor för att de också blir erbjudna den här veckan. Gör det. Omsorgsförsäljning. Sälj med omtanke. Det lät inte så dumt, eller hur? Tack så jättemycket för den här gången. Hoppas att vi ses nästa vecka igen. Tack, hej!